Nailed it. Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på YouTube. Idag så sitter jag här med FIFA-kong. Hej. Hej. Alla kommer att tro det är osynkat nu bara för att det tog så lång tid på dig. Men vi är tillbaka med ännu en ny draft-utmaning där Kong ännu en gång ska försöka förstöra för mig. Ja, som ni såg i förra draft så förstörde jag en subcounter. Idag ska alltså Kong förstöra den istället. Du är taggad nu eller? Du ska... Vi kommer helt enkelt gå in i draft, eller ja, det är faktiskt bara jag som kommer gå in i draft och Kong kommer inte ha en aning om vilka spelare jag får upp och han kommer helt enkelt att välja slumpvis vilka spelare jag ska få ihop i mitt lag. Vi har kört exakt en likadan på Kongs kanal, länk till den finns ner i beskrivningen såklart och prenumerera på Kong. Varför ska de göra det? För jag är rolig. Nej. Så skrattar du. Man får inte skratta åt sina egna skämt. Det var inget skämt. Vadå skämt? Vadå skämt? Jag laddar upp mer än en video per månad. Ja, det är gött. Mike. Formationerna. You're ready to go. Ett. Japp. Det är som en måndagsmorgon. Starten är alltid svensk. Alltså, du är helt säker nu? Jag har varit så här säker i hela mitt liv. Okej, jag får i alla fall höger mitt och vänster mitt, men jag får inga yttrar. Jag får en, jag vet inte, 4-3-2 på något sätt. Okej. Nej, de här kaptenerna kan jag ha de sämsta jag någonsin har sett. Ja, men då kan du lika gärna ta trean. Ja, du vill köra trean. Nej, det vill jag inte. Va? Det är jag vill ha trean. Neymar. Det är ändå nice. 92-rated Neymar. Vi kunde fått Team of the Year Suarez dock. Hade också varit nice. Och ni som är nya till kanalen får inte heller glömma bort att prenumerera såklart om det är första gången du ser mig här. Sitta här i min stol och spela FIFA. För vi börjar alltid med reserverna först, som ni vet. För då får man ju de här sjuka spelarna första pixen. Det var Albert. Mm. Ska jag säga vad jag tycker du borde göra? Ja. Jag tycker du borde ta på skärmmeddelning på Skype. Nej. Jo, jag har hört att ljudkvaliteten blir bättre då. Jäkligt schysst. Nu faktiskt. Försöker du lura mig till att ta ettan. I know. Så jag tänker vara den personen som ingen egentligen gillar och ta fyran. Ja, det var non-rares allihopa förutom Isco Inform som var på trean. Jag sa ju det. Ukraina från Bundesliga, det var han. Jag sa ju det, han är helt ok, han är inte drömspelare. Men han är inte bra. Vi tar nästa. You're ready to go. Eftersom du inte sa någonting på ettan så ett. Plattenhardt. Det var jättelustigt att spela. Ja. Oh, han har jag packat. Jättemånga konstiga spelare. Vi kör nästa igen. Då tycker jag att du ska ta ettan igen. Ettan igen? Yes. Du kör bara ettor här. Är du helt hundra på den? Ja. Du vill inte ha en chans att ändra dig till... Jag undrar hur det ser ut. Någon det kan se coolt ut. Det kan se jättetöntigt ut. Va? Vad svårt att säga pratar om? Du vill inte ändra dig? Nej, jag tycker ettan låter bra. Okej. Okay. Ja, han ser väldigt stabil ut faktiskt. Ta nästa. Kom igen. Nu är det dags att höja lite här. Okej, vi tar tvåan då. Om vi ska höja lite. Du vill inte höja lite mer? Då tycker jag att vi kan ta en till liga. Ja, jag tycker med det. Han här får du ta i så fall. Ja, det låter som en trea. Ha? Det låter som en trea. En trea? Tvåa. Tvåa? Hör du dåligt eller säger fyra? Vänta, alltså... Antingen så är det din internet som håller på att lura sig. Fyra. Fyra? Jag säger fem. Lyssna noga. Alltså jag hör inte dig. Helt seriöst. Ta fyra. Fyra? Fyra. Okej. Totti! Nej! De andra var från olika ligor. Men han var också från en annan liga. Vänta, Totti. Menar du Team of the Year eller Totti? Legend Totti. Alltså Totti. Legend Totti. Ah. Ännu en liga. De blåa, de är på plats 5. Men jag tänker att de är på plats 3. Du vill inte switcha. Nej. Bra, för då tar vi 2 igen. Are you 100% sure? Jag har aldrig varit så säker i hela mitt liv på någonting. Men älst så är jag helt banan att ta 1 istället. Det där var inte så nice. Ryska ligan. Yes. Jag har silver. Så. Ja, men fan.
Nästa spelare vi tar en kom. Jag kunde fått Emre Mora när det är såhär perfect linkat med Aubameyang. Oh, jag vet att du har Özil där, eller? Ja. Ja, alltså jag ser det faktiskt. Du har en Eriksen också, känner jag. Ja. Och jag vet att de två är på 2-4. Eller? Ja. Ja. Så därför tar vi tvåan. Du vill inte ändra till fyran? Jag vill inte ändra till fyran. Helt säker? Jag är helt säker. Och så kör vi tvåan. Ja. Lila Podolski. Vilken plats var Eriksen Özil på? De var inte med. Va? Nej. Varför du tror väl inte du synskade? Jo, men jag såg. Jag kände på mig hur de satt där. Nu kör vi serien. Där vet jag att du har Hutchinson. Ja. Så jag tycker du ska ta fyra. Du vill det alltså när jag har Podolski? Ja. Det är perfect link i så fall. Ja. Pricka alltså ännu en liga. Att jag säger ta tre Bender från Bundesliga. Yeah. Jag har ju sett bättre om man säger så. Då tar vi bara ett. Bara ett. Maxwell. Inget att hänga i julgranen. Vi tar högerback. Kom igen nu då. Nu får du börja prestera lite här, tycker jag. Jag har presterat hela alltet. Skojar du med mig? Ja, men ta ett igen. Du tar bara ettor. Ja, men jag är trött och då orkar jag inte tänka. Du är säker på den? Nej. Uh-huh. Jag tar den ändå. Okej, det finns här. Det finns en liga. Eller en spelare du kan ta, så blir det en liga till. Om du prickar han så är det något som är fel, alltså. Ska jag säga åt dig nu att du ska ta bort skärmdelning, eller? Va? Att du har på skärmdelning hela videon. Fast mobilen ligger i min ficka, så jag tror inte det hjälper så mycket. Aha, pratar du i mobilen? Ja. Ja. Okej, men aha, då kan du lika gärna... Ta tre om det är sådär du ska vara. Du vill inte ändra dig? Jo, det vill jag. Men jag tänker inte göra det. Jag vet att du verkligen vill ha den där femman. För han länkar ju perfekt. Med de andra spelarna. Jaså. Japp. Så jag tar femman. Jag är snäll mot dig då. Ta femman alltså? Ja, jag tar femman. Jag är snäll mot dig då. Bonucci 90 rated in form. Nej, jag skulle säga att det var han. Skojar du? Jag skulle säga, jag vet att det är en Bonucci där som länkar med han Lecce. Va? Fan vad sjukt. Okej, vi tar... Jag är fan synskt. Fan ska jag ha. Vem var ettan förresten? Hm? Vem var ettan på förra? Ingen aning. Okej. Jo, Hummel sin form tror jag. Okej. Det var perfekt med tyska alltså det. Men eftersom du vill ha ettan förra gången så är jag snäll i ettan nu. Ja. Vi får Buffon 89, perfect link med Bonucci. Ja då! När du kollar på denna video, när jag har redigerat och lagt upp den, så vill du att jag ska ta denna spelaren. Är det Fellaini? Denna. Och Fellaini är en etta. Jag håller tummarna. Snälla. Så jag tar en etta. Sambuesa från mexikanska ligan, 78. Vi tar nästa spelare. Vi får väl bara fortsätta hålla våra tummar. Ja, då har du säkert fått så här grymma spel, eller hur? Nej. Men det jag tänker såhär, du ska inte få en legend. Jag vet att du har en legend där på trean. Och jag vill inte ge dig den, för det är för jävla många länkar. Så jag tycker att du ska ta... Ja, men ta fyran. Ingen gillar fyran. Record Breaker Ronaldo! Hur hade du tänkt få in Record Breaker Ronaldo i laget? Jag har ju Neymar. Och sen kommer vi få Isco här med något, hade jag tänkt. Och Isco är en riktig trea. Då får vi ta Isco då. Han är faktiskt från Real Madrid och Spanien. Men han heter inte Isco. Nej, jag vet. Och därför byter vi nummer. Nej, jag har redan tagit han. Han heter Vasquez. Och han lirar höger mittfältare. Och han heter Lucas i förnamn. Ja, och hans huvud ser ut som det är nedtryckt i en cylinder. Okej. Okay. Jag måste vinna med dig nu. Du kommer aldrig kunna vinna med mig. Jag fick en så jävla hög rating. Och det måste ni kolla länken i beskrivningen för att reda på. För
Vi kommer inte avslöja vem som vinner. Vi kommer inte Men då får du ta din nästa spelare här då. Roten ur. Nio. Helt säkert. Mm, det låter lite så här. Är jag helt säker på det? Ett. Som i ett. Nej, vi tar trean. Nej. Jo. Du har ett. Nej. Please don't do this to me. Nej. Roten är nio, väl inte ett? Nej. Men jag ändrar mig då att ta ett. Jag får alltså inte ta min trea. Nej. Det var taskigt. Vem är ett och vem är trea? Ettan har den 79 rated och trean har den 88 rated. Här får vi se. Han vill jag ha. Tvåan. Ett. Darmian. Dan. Mandanda. Mandanda. Du gav mig alltså en Team of the Year Neuer. Och sen tryckte jag på knappen men missade. Jag tryckte på B. Jag har byggt klart laget i alla fall. Man kan verkligen säga att du fick hämnd från min sabotering på din kanal. Och här har vi vårt betyg. En 164 blir det. Och det här kommer bli så sjukt spännande. För nu ska vi spela in på din kanal också. Frågan är om jag kan förstöra tillräckligt mycket för att du inte ska få över 164. Jag har ju sett bättre draftlag om man säger så. Nej, men jag vet ju faktiskt vem som har vunnit nu. Det kommer allt för idag. Gilla videon om ni tyckte om den. Hur många likes ska vi smasha? 600 likes kan vi smasha det. Då är ni bäst, okej. Okay. Så ja, det kommer allt för idag. Gilla, kommentera. Hej. Na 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 na.